Hej, Ella här. Idag tänkte jag dela med mig av lite saker som kan vara bra att tänka på när man ska kontakta ett företag inför studiebesök eller praktik. 1. Börja alltid med att presentera dig. Till exempel, hej, jag heter Ella Grundel och jag ringer från Leksands gymnasium. Det underlättar för den du pratar med och den vet hur den ska förhålla sig till dig. 2. Börja alltid med att kolla vem som är bäst att prata med på företaget. Då slipper du dra ditt ärende flera gånger och du har större chans att få prata med rätt person direkt. Till exempel, jag skulle vilja praktisera, besöka ert företag. Vem ska jag prata med då? 3. Glöm inte att presentera dig likadant när du pratar med nästa person. Hej, jag heter Ella Grundel och jag ringer från Leksands gymnasium. 4. Sen kan du berätta mer om vem du är och varför du vill praktisera, besöka just det här företaget. 5. Om den du pratar med tycker att det låter bra och det finns plats och tid för det du frågar om, bestäm när det passar bäst för dig att komma till företaget. Fråga även om det är några speciella kläder du ska på dig och vem som tar emot dig och blir din kontakt när du är där. 6. Glöm inte att tacka så mycket för hjälpen och säga hej då. 7. När ni pratar klart, skriv upp vad det var ni pratade om och vem det var du pratade med. 8. Förbered bra frågor. Du är där för att lära dig mer om företaget och de som jobbar där svarar gärna på dina frågor. Det var allt för den här gången. Hoppas jag kunde hjälpa dig.